De anses vara de viktigaste aktörerna bakom sprängdåd, vapen, narkotika och våld. Fem kriminella nätverk i Göteborg är särskilt prioriterade i underrättelseuppgifter från polisen som GT tagit del av. Vi har kartlagt de aktuella nätverken. Ja, i Angered i nordöstra Göteborg finns då enligt polisen ett släktnätverk som kraftigt har påverkat samhället där och invånarna. Det här nätverket sysslar enligt polisen då bland annat med våldsbrott, narkotika och utpressning med mera. Och det som är utmärkande för nätverket då, återigen enligt polisen, är då att man verkar under en fasad av till synes vanliga företag och verksamheter i Göteborg då. Men att det bakom den här ytan då förekommer narkotikahandel och penningtvätt med mera. Det ska nämnas att medlemmar i det här nätverket eller släkten då själva har vänt sig ganska kraftigt mot den här beskrivningen. I nordöstra Göteborg finns också ytterligare ett nätverk, det så kallade Hjällbo-nätverket. Ja, det så kallade Hjällbo-nätverket anses av polisen vara den kanske allra tyngsta aktören när det gäller narkotikahandel i Göteborg. Grupperingen buntas ibland ihop med det så kallade släktnätverket. Enligt polisen då är det exempelvis samma personer som ingår i de båda grupperingarna. Tillsammans utgör de här två grupperna enligt polisen då en av de kanske allra tyngsta aktörerna inom organiserad brottslighet i hela Göteborg. Stadsdelen Biskopsgården har sedan flera år drabbats av kriminella konflikter. Ja, Biskopsgården har inte minst uppmärksammats för alla oskyldiga människor som har fallit offer för gängvåldet som har pågått där i flera år. Bland annat då i samband med gängskjutningen på Vår krog och bar och en 8-åring som dog av en handgranat. Striderna i Biskopsgården mellan de olika nätverken handlar om två falanger, ett i den norra delen av Biskopsgården och ett i den södra delen. I grund och botten bedöms det handla om pengar då, om maktstrider mellan olika kriminella revir och narkotikamarknader. I västra Göteborg, i Tynnered och i Frölunda finns flera kriminella nätverk som i flera fall ligger i konflikt med varandra. Ja, det som inte minst utmärker Tynnered och Frölunda och de kriminella nätverken där är det väldigt grova våldet som har förekommit under senare år. Det har skett ett flertal mord då, kopplade till en konflikt som har varit en slags hämndspiral sedan 2013. Men det handlar också då om mer traditionella kriminella revirstrider. Två män som båda då ingår i de här nätverken och har ledande funktioner där har varit extra prioriterade av polisen under den senaste tiden. Polisens bedömning är att det i Västsverige finns hundratals gängmedlemmar. I början av december 2020 satt 88 gängmedlemmar häktade i olika ärenden runt om i Region Väst.